Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej och välkomna till vloggen idag. Jürgen heter jag. Jag tänkte gå in på Väsby centrum och handla lite. Men det var kolsvart och väldigt tyst faktiskt. Och väldigt lugnt. Det är strömavbrott i många delar av Väsby. Det är därför som min server har varit nere också. För att ja, helt enkelt man har ingen ström. Den skulle komma tillbaka vid 6, så vi får se. Nu är klockan inte 6 utan är väl 5:30 kanske. Där omkring. Jag vill bara säga att jag är så jäkla glad idag för att min kära vän Mikael har blivit pappa. Och fått en liten bebis. Så grattis Micke. Helt underbar tös. Helt, alltså jag är så glad för erans skull så att det finns inte. Ja, det är riktigt. Riktigt kul faktiskt. Kolla vad söt hon är. Titta. Det är lite intressant det här med strömavbrott. För i alla fall i Stockholm. För jag menar, i Stockholm så är man så anonym på något vänster. Man känner inte grannarna. Jag känner en granne som jag har. Jag bor i liksom ett stort höghus. Hur jag säga. Jag menar, radhus. Typ. Eller lägenhet liksom. En stor. Och jag menar, jag känner en utav de grannarna. Jag har väl kanske sagt hej till 3 stycken utav mina grannar. Och det bor flera hundra i mitt hus. Men när det blir strömavbrott så stod jag utanför centrum. Och väntade på att de hade låst. Så att jag väntade på att de skulle öppna. Så kommer det liksom folk och så börjar man prata. Men liksom sådana som man aldrig har pratat om. Med sådana saker som man aldrig har pratat med folk. Jag skulle gå in och köpa lite vin. Det är någon som inte vill att jag ska köpa någon vin. Ja, jag skulle åka och bilen fastnade i garaget mellan 2 portar. Liksom. Och så börjar man prata. Var kommer du ifrån? Hur länge ska det här vara? Vad kan det vara? Vad är det som har hänt? Man börjar känna andra folk. Läskigt i Stockholm. Det är läskigt, förstår ni. Sånt gör vi inte i Stockholm. Vi pratar inte med varandra i Stockholm. Och jag kan tycka att det är synd att man inte gör det oftare. Men även liksom kul att man gör det vid sådana här tillfällen. Så att man lär känna sina medmänniskor lite. Och det är det som jag tycker är lite tråkigt med att bo i Stockholm. Det är att man är så jävla anonym hela tiden. Jag bodde ju uppe i Orsa förut. Och jag menar, där var det helt annorlunda. Där visste ju grannen ifall man var dålig i magen. Och sen så visste hela byn det efter en kvart. Liksom. Det är ju inte bra det heller att det är så, men... Jag vet inte. Alltså det måste ju finnas någon mellanting. Hur är det där ni bor? Pratar ni med grannarna? Eller är det liksom... Nej, det är läskigt. Så kan det inte vara. Man kan inte prata med någon. Bor ni i en storstad eller bor ni i en liten by? Vad tycker ni? Kort och gott, vad tycker ni om kunskapen ni har om era grannar? Och kunskapen era grannar har om er? Och brukar ni prata med dem som sagt? Skriv i kommentarerna. Om du inte prenumererar så kommer du att... Prenumerera på Jürgen. Om det är...